Ja, det var riktigt skönt då. Ta 3 poäng, det var på tiden. Ja, det, alltså, det kanske inte efter det som har varit, men senaste gången borta var i december och senaste 3 borta var i november. Hur mycket har du längtat? Ja, så det är klart att man alltid längtar efter att vinna. Det är därför man lirar. Så. Som jag sa, extremt skönt att få ta en 3 och sen på bortaplan. Med det facit som du läser upp så är det klart att det känns extra skönt. Hur såg matchen ut så? De kom ut ganska bra i början tycker jag. Sen så vet jag, det känns som vi tog över mer och mer. Vi gör väl ingen alltså, supermatch sådär, men vi gör en jäkla stabil match. Det är väl det som har varit vår svaghet innan. Och vi har haft svackor där vi har blivit hårt straffade och det tycker vi. Ja, det var egentligen kanske bara en svacka lite grann i andra perioden där. Då tycker jag vi redde ut den betydligt bättre än vad vi har gjort innan. Och vi följde vår gameplan och gjorde det vi skulle hela 60 minuterna. Så att, och då är vi ett bra lag när vi spelar som vi ska. Och alla liksom gör sitt jobb där ute. Då kommer segrarna. Men är det någonting som Asfaltin har styrt upp eller känner du att det här var någonting som ni i gruppen klarar av ändå? Ja, så det är väl klart att det har säkert mycket mer att göra för att Mats har kommit in och det blir en liten energiboost och liksom en ny röst. Och, men har ändrade han någonting inför den här matchen? Nej, han har inte ändrat någonting sådär. Det är väl mer att han har gått igenom allting och varit jäkligt tydlig med vad han förväntar sig och tydlig med vad vi ska göra där ute så att alla har koll liksom på sin uppgift. Och det var det som var bra idag tycker jag. Att vi kände som att vi alla drog åt samma håll hela tiden och det var jäkligt tydligt allting där ute på isen. Så att det är väl det han har bidragit med och det tycker jag funkar galant idag. Ja, för det är som du sa, det har ju varit ganska många matcher där ni har lett med 2-0 eller haft 2-målsledningar överhuvudtaget och sen bara stått ihop under någon svacka där. Och då har man inte riktigt förstått, kan jag känna från sidan, att vad fan hände liksom. Men skönt att ni lyckas hålla ihop det nu då. Ja, absolut. Men samtidigt tycker man så här, ska det vara, alltså ni är ju ett bra lag. Att det ska ta sån tid och få alla att känna att... Ja. Hållet med sina gott och så vidare. Ja, nej, det är ju alltså, skulle jag ha något svar på varför det har gått som det har gått så hade det förmodligen inte gått så, för då hade vi gjort något åt det. Jag vet inte riktigt. Det är klart att alla liksom går ut och försöker göra sitt bästa och liksom vill vinna. Sen kan det ju bli, när det börjar gå tungt så kan det bli att man vill för mycket också. Och då ska man börja överarbeta och då funkar det inte heller. Så att jag vet inte, alltså, det är väl... Ja, som jag sa, det finns ingen liksom manual för hur man ska spela, hur man ska vända negativa trender och det är väl det som är svårt. Nu tycker jag det känns bra idag att vi känns som att vi är på rätt väg och ja, som jag sa, spela otroligt stabilt i alla fall. Och sen möter ni Västervik nästa match igen. Mm. Det måste man väl ha lite mentalt övertag också när man har vunnit med 3-0 precis matchen innan, eller? Ja, visst blir det så. Det är klart. Som jag sa, jag tycker det kändes som att vi hade ändå hyfsad kontroll på matchen hela vägen igenom. Och det tror jag nog att de kände också. Sen så hade de chanser. Jag menar, det var inte så att vi totalt ägde matchen. Men just så stabilt och liksom... rejält och sådär rakt igenom som vi spelar, så tror jag absolut att det mentalt har både vi och de med för det till nästa match förhoppningsvis. Att vi kan få energi från det och de kan känna att jäklar vad jobbigt det var sist. Hoppas inte det blir likadant idag igen. Ja, nu får ni spela hemma också. Och visst är det så här, det är så lustigt med hockey, för en något skitmål åt rätt håll och någon vinst så kan ju självförtroendet kliver ganska många steg ganska snabbt också, eller hur? Ja, absolut. Självklart det är det du behöver. Ja, jo visst. Det är
det är otroligt viktigt med självförtroende och jag menar, du måste ju tro på det du gör, annars blir det svårt. Då blir det att du tvekar och hela den biten. Så att det är helt rätt som du säger och det är väl det man får hoppas och se till att hålla i det här och bygga vidare på självförtroendet nu. Vad känner du annars? Vi är ju fortfarande väldigt tajta även om ni vann idag. Ja. Vad känner du för de här 4 matcherna som är kvar? Nej, men det är väl, ja, det är ju kniven på strupen liksom. Det finns inte mycket att oroa om. Vi ska vinna hockeymatcher, det handlar om. Sen om vi spelar bra eller inte, det kommer inte vara någon som bryr sig om det om 4 matcher ifall vi är över sträcket liksom. Så att det är liksom, det är klyschigt. Man får ta en match i taget och se till att vinna. Bara ner huvudet och kriga bara. Ja, men ja, alltså det är klart att man kan inte borra ner huvudet så, men alltså det gäller att ha fokus på det man kan göra något åt, vilket är nästa match hela tiden. Och ja, och om vi gör det och liksom har samma energi och moral och hela den bit som vi hade idag, så tror jag nog att vi ska ha en riktigt bra chans på alla matcher här som är kvar. Och ni tog ju faktiskt över sträcket då, även om ni har samma poäng som femman har där, så har ni ändå tagit över sträcket på bättre målskillnad. Så ni har ju faktiskt egna händer nu faktiskt. Ja. Det måste väl också betyda lite för självförtroendet, gör inte det? Ja, men exakt, det är klart att det är skönt. Jag menar, vi vet att vi kan. Vi visar idag att vi kan och vi vet att om vi gör det vi kan så kommer det räcka. Om vi ser till att vinna 4 här så är vi hamn liksom, och det är klart att det är skönt. Absolut. Ni hade ju 2 busslaster med fans med också. Mm. Så, visst var det ni spelare som hade betalat för hela den där resan, var det så? Precis. Vi sponsrade lite där. Det var nästan som en hemmamatch idag faktiskt. De sjöng på riktigt bra. Det var kul för dem också att de får se lite positiva resultat, det förstår jag. Men det var väl härligt för er då, både få bjuda på resan, biljetten och seger. Ja, det är klart jätteskönt. Och kul ändå att så många kommer dit och att de bjuder på det trycket som de gjorde. För det var, ja, som jag sa, de sjöng på riktigt bra faktiskt. Hörru, Mats Valtin då, vad har du hunnit få för intryck så här på bara... Ni har väl haft typ en träning och en match? Ja, som jag var inne på lite tidigare, jag tycker det har kommit in och sen så har han varit jäkligt tydlig med allas roller och liksom vad backar och center och forward ska göra. Och, det är väl det jag tycker som han har kommit in och bidragit med. Och sen har han ju, ja, bra ledarskap och får alla att dra åt samma håll. Så att jag tycker det, min uppfattning så här långt, det känns jättebra, verkligen. Ja, det jag har hört från andra spelare som har haft honom, det är ju så att han är extremt tydlig. Både på gott och ont, men han är väl bestämd också. Det är ingen man dealar med eller försöker skoja bort saker med, utan han bestämt det, då är det så liksom. Ja. Det kanske kan vara bra i det här läget, när det är och jag tror att det är väl bra i alla lagsporter. Jag menar, det är ju... Det är ett samarbete där ute och ju tydligare, ju klarare rollen är, att man vet vad man ska göra, så ju bättre kommer det gå. Så enkelt är det. Hörru, visst, det surrar ju lite ryktena kring dig också, måste jag bara fråga avslutningsvis. Hur mycket funderar du på det där nu då? Nej, nu är det ingenting. Nu är det 4 matcher i den här serien. Går inte att tänka på massa annat sånt där trams nu, utan nu är det bara full fokus på att vi ska ta de här 12 poängen som är kvar. Så får man se sen vad det blir, eller? Ja, exakt. Man får var sak av sin tid och nu är det här, det är inget annat.